Hemma hos Gary, 3 år senare. Kul, snart dags för morgonnyheterna, pappa. Ja, Gary, det har ju verkligen blivit en tradition att du och jag sitter och kollar på morgonnyheterna. Jag tycker det är riktigt mysigt. Jag med, pappa. Hej och välkommen till Brookhavens nyheter. Vår första nyhet, det handlar om ett brott som begicks för ganska många år sedan. 3 år sedan nu för att vara exakt. Det är så att personen som begick det brottet har precis avtjänat sitt fängelsestraff och kommer få komma ut. Det här handlar om det här postbrottet, där någon stal paket från posten. Jag vet att det var många som var ledsna då som inte fick hem sina paket. Men vi hoppas att den här personen har förändrats i fängelset och är tillbaka som en bra medborgare i Brookhaven. Vår andra nyhet handlar om Brookhavens skola. Det är nämligen så att vi aldrig haft så stora klasser med så många barn som vi har just nu i Brookhaven. Det känns ju väldigt roligt och lovande inför framtiden när de här barnen växer upp och blir fina medborgare i Brookhaven. Det här var allt för dagens nyheter. Vi ses i eftermiddagssändningen. Tack för mig. Hej då. Oj pappa, den som stal det där paketet, det är ju Peters mamma. Han går ju på min skola. Ja men precis, den här nyheten kommer jag ihåg. Det var ju den där dagen som jag skulle bli intervjuad av nyheterna. Då var det ju en ny kille på din förskola som hette Peter. Visst var det han? Ja, precis pappa. Alltså, han är inte så schysst i skolan. Han retas ganska mycket. Ibland retar han med mig. Men mest så retar han faktiskt en kille som heter Greger som har tandställning. Det är jättesynd om honom. Nej men det låter ju inte alls bra, Gary. Men den här Greger, har han och vänner? Hjälper ni honom på något sätt? Ja, alltså han har en kompis som heter Felix. De brukar ju leka mycket ihop. Men jag ska prata med honom idag, pappa. Jag ska försöka göra så att han mår bättre. Och jag ska se om jag inte kan säga till Peter att sluta retas också. Det låter väldigt bra, min son. Jag är så stolt över dig. Ja, gud, Gary. Det låter verkligen som en riktigt bra idé. Vad snäll du är som kan tänka dig att prata lite med Greger så att han mår bättre. Ja, alltså jag skulle också vara jättedåligt om jag blev retad som Greger blir i skolan. Det verkar inte alls kul för honom. Nej, jag förstår det. Men hörni, jag dukar fram frukost här nu. Flingor och frukt och lite grejer. Så kom och ät nu. Din skola börjar snart också. Ah, vad smarrigt. Jag kommer. Gud, jag känner typ inte hungrig när jag tänker på det där, men jag kommer, mamma. Samtidigt på Brookhavens högsäkerhetsfängelse. Ja, just det. Det är ju idag Petra ska släppas fri. Gud, hon har varit så orolig för sin son Peter. Hans pappa kommer ju aldrig att hämta honom. Så han har fått bo på barnhem ända sedan Petra hamnade i fängelset. Jag hoppas verkligen han mår bra. Det känns som att Petra har förändrats här i fängelset i alla fall. Fångbilen brukar komma runt lunchtid, så det är väl då hon blir hämtad. Jag hoppas verkligen det blir bra för Petra nu. Gud, jag hoppas allt går bra på skolan nu, pappa. Alltså att jag ska prata med Greger och sånt där. Jo, men det tror jag nog, Gary. Försök att vara väldigt trevlig, både mot Greger och mot Peter. Jag tänker, Peter kanske också är arg och ledsen för någonting. Det är kanske därför han är dum. Hans mamma har ju suttit i fängelse så länge. Ja, alltså det kan du nog ha rätt i, pappa. För vet du, en riktigt så här hemsk och konstig grej som hände för Peter. Det var så när hans mamma åkte i fängelse, då kom ju han till vår förskola och skulle bo där på barnhemmet. Och så skulle han bli hämtad sin pappa på eftermiddagen. Men pappan kom inte den eftermiddagen. Och inte eftermiddagen efter, och inte eftermiddagen efter. Så han var kvar på barnhemmet hela tiden, och är det fortfarande. Men gud, Gary, det har du inte berättat förut. Men då är det ju väldigt synd om Peter. Har han några vänner då? Nej, alltså han retas ju typ med alla så att... Jag tror inte det är så många som vill vara vän med honom just nu. Men Gary, försök verkligen vara trevlig mot Peter. Du kan väl bjuda hem honom eller någonting. Han kanske behöver någon att leka med. Ja, jag ska försöka med det, pappa. Men jag sticker nu så jag inte blir sen. Hej då, pappa. Vi ses lite senare. Önskar mig lycka till nu. Ja, lycka till, grabben. Gud, Gary har verkligen en utmaning framför sig idag. Hoppas han klarar det här. Tjena, Gary. Hej, Kristoffer. Hur mår du? Jo, jag mår väl bra. Men hur mår du? Du ser så allvarlig ut, Gary. Har det hänt något? Nej, alltså det har inte hänt någonting. Men jag har tänkt mycket på hur det är i skolan, du vet. Peter retar ju Greger och ibland retar han oss också. Och sen kommer jag på att Peter kanske inte heller mår så bra. Men vad menar du att Peter inte mår så bra? Det är ju ingen som retar honom. Han retar ju bara alla andra. Han är bara taskig mot oss. Varför skulle inte han må bra? Jo, men alltså om man tänker efter lite. Alltså du vet ju att Peters pappa kommer ju aldrig att hämta honom. Så han har ju bott på barnhem i 3 år när hans mamma satt i fängelse. Ja, det har du i och för sig rätt i. Det låter ju inte så kul. Nej,
Och sen också, kommer du ihåg på barnhemmet att han skulle leka med oss och liksom skulle bestämma över oss och vara sådär arg? Då ville vi typ inte vara hans kompis. Och sen har han bara retats med folk hela tiden. Så det är typ ingen som vill vara kompis med honom heller. Nej, just det. Han måste ju känna sig jätteensam när han bara går runt och reta folk. Gud, tänk om inte jag hade dig som kompis. Det hade känts jättejobbigt. Ja, precis. Det är det jag också har tänkt på, Kristoffer. Så därför ska jag försöka prata med Peter idag. Jag ska också försöka prata med Greger så det känns bättre för honom. Ja, gud vad de retar honom för hans tandställning. Det är verkligen inte okej. Oj, Gary, nu kommer Peter. Nämen, är det inte tönt ett och tönt två? Hej Peter, hur mår du? Ja, hej Peter. Vill du leka med oss idag kanske? Ja, jag mår bra såklart. Min mamma kom hem från fängelset idag. Och nej, jag vill inte leka mer. Jag leker inte med fjantar. Okej, säg till om du ändrar dig Peter. Ja, och det är väldigt kul att din mamma kommer hem Peter. Jag hoppas ni får det riktigt mysigt. Ja, det kommer vi få. Och det bästa av allt är att jag slipper det gamla barnhemmet. Ja. Ni får väl fjanta vidare. Jag ska iväg och kolla vad Greger är någonstans. Åh nej Kristoffer, det låter som han tänker vara dum mot Greger igen nu. Vad ska vi göra? Alltså vi måste typ försöka distrahera honom på något sätt tills skolan börjar. Han får inte vara dum mot Greger mer. Och sen nästa rast, då pratar vi med Greger och försöker leka med honom och vara med honom. Ja, du har rätt. Kom fort. Peter, vänta! Ja, vad vill ni nu då? Jag vill hinna retas en stund innan skolan börjar. Annars blir det supertråkigt skoldag. Ja, vi ville bara fråga dig lite om din dag idag, alltså när din mamma kommer hem. Har du något speciellt planerat eller sådär? Ja, typ till exempel, vad ska ni äta när du kommer hem? Har du någon favoritmat som din mamma brukar göra? Ja, det har jag väl. Alltså, mammas köttbullar är ju alltid goda, så de kanske hon kan fixa idag. Men jag vet inte riktigt var vi ska bo, för mamma har ju sålt huset. Just nu sitter hon i fängelse och jag bor ju på barnhemmet, så jag vet inte om vi ska bo på hotell eller någonting. Och då kan hon väl inte laga någon mat, då får vi väl äta någon hotellmat. Okej, men hotell kan ju också vara jättelyxigt. Då får du bo i en jätteskön säng och så säkert jättegod mat. Och ibland när jag har bott på hotell, då har det varit frukostbuffé också. Ja, precis Peter. Det blir väl jätteschysst. Men hörni, nu börjar ju skolan. Nu måste vi springa in till klassrummet. Åh, attans. Nu har ni ju inte retats med den där ungen Peter. Tråkig morgon. Ja. Jag får väl gå in till klassrummet annars för jag skäll av läraren som vanligt. Lektionen börjar, vi måste skynda oss. Titta läraren, vilken ny fin tandställning jag har. Ja men gud vad fin den är, hörru du. Den är ny. Vadå fin, den är väl inte fin? Det är inget fint med det där. Men nu lägger du av på en gång där, annars kommer jag skicka ut dig från klassrummet. Ja, okej. Nu gjorde du så att jag fick skäll igen, unge. Okej, alla elever. Idag har vi svenska, så idag ska vi träna på stava. Är det någon här som kan stava till apa? Ja, tror jag. Varsågoda, Greger. A-P-A. Men jättebra, Greger. Vad duktig du har blivit på att stava. Bra, Greger. Ja, vad duktig han ska... Unge som ska ta åt sig att lära och leka duktig. Han ska få på rasten. Jag ska göra mål på dig. Hörrni, skitunga, vad håller ni på med? Vad är det nu? Ja, vad håller ni på med? Jag sa ju att du skulle få stryk på rasten, eller hur? Varför gjorde du så? Det var inte mitt fel att jag hade rätt. Det var bra. Ja, men nu blir det stryk. Här får du din unge. Sluta! Nej! Vad ska vi göra, Felix? Det här går inte mer. Jag vet inte. Jag ska komma på något, Felix. Jag lovar. Jag måste. Åh nej, såg du, Kristoffer? Peter slog Felix och Greger. Ja gud, så där här brukar ju inte vara. Det måste ha hänt någonting på lektionen. Men Greger och Felix sprang iväg. Oj, vänta, Peter kommer hitåt. Håll ni på glo på, snorungar. Vi såg vad du gjorde, Peter. Varför slog du dem för? De hade ju bara kul att sparka fotboll. Och jag är trött på att alla ska ha så kul hela tiden. Jag har ju inte kul. Dessutom var den där Greger riktigt kaxig på lektionen. Han trodde han var bäst på stava. Han skulle ta sig allt där, all ära för allting. Du måste sluta vara dum mot folk, hålla på och retas och slåss, Peter. Det är inte okej. Vi kan gärna vara dina vänner om du bara lägger av med det där. Det kan du glömma att jag kommer göra. Du har tur för er att jag är trött nu. Annars hade ni också åkt på lite stryk. Hej då! Gud, det är verkligen svårt att prata med Peter. Han är så himla arg. Ja, verkligen. Men vad ska vi göra nu då? Greger och Felix måste ju vara jätteledsna. Jag tycker vi ska försöka hitta dem och prata med dem. Kom!